Lars Lindau, Lillen, som jag är känd på SKF, började jobba på SKF 8 augusti 1982. Har jobbat på verkstäderna, elverkstaden framförallt. Idag jobbar jag enbart med condition monitoring och det innebär mätningar, analyser, utbildningar av annan personal, SKF-personal och externa kunder. När jag började som elektriker på SKF i början på 80-talet så var policyn att man körde maskinerna tills de gick sönder och så bytte man det som var kast och drog igång igen. I slutet av 80-talet så blev maskinerna betydligt mycket mer komplicerade med elektronik och man gick över till femskift, stordrifts över helger och så vidare. Det krävde en helt annat underhåll än man tidigare haft. När PC:n kom in på industrigolvet eller verkstadsgolvet och även i verkstäderna så innebar det att man kunde göra en annan typ av underhåll. Man kunde planera mycket bättre. Vissa maskiner kräver PC för att kunna göra inställningar helt enkelt. Idag så sitter jag här på SKF i Göteborg och tittar i realtid på ett fartyg, en maskin, en pump, bara en sån sak, en enkel pump. Som roterar någonstans i Europa, i världen idag. Jag kan titta på den i realtid, jag kan tala om för kunden hur den beter sig, vad den gör och inte gör. Jag kan ge kunden ett utlåtande om smörjning. Nästa steg det är ju då att slippa de här stora tunga utrustningarna, utan ha en padda, ha en telefon. Det handlar om att få ner mätningar från maskiner till molnet till oss, så att vi kan hantera och ge ett bra resultat och bra rådgivning till kunden. Som ingenjör så är det här jättespännande. Den här tekniken är så skoj. Det här händer jättemycket. Det går jättefort. Jag lär mig alltid någonting ut varje vecka.